Då måste du puffa på den. Ja, du försökte att komma nära min mat. Det var jävla. Är du rädd för honom, Rex? Ja. Det var ju fel på den. Jag vill nog inte ha sin mat. Han får gå och väckta. Nej, hajde. Hajde. Tju! Vad är det? Nu var sängen. Jo, det var inget fel på den. Den gungar inte. Men vad är det? Ja, ja, men ska du säga att nej får sluta? Nej. Finns det ingen ost? Nej, ost har vi nu ingen. Så har vi skinkan i faran. Ska du väkta din mat, Marcus? Jag är intresserad av maten, han är intresserad av dig. Och så vinner han också. Nej, nej. Låt maten vara. Ja. Oj. Så det är ingen fara, du kommer till att skita ner där, skräck. Lämna hon där idag. Rex, stanna. Aj, bako, kiss. Aj, det. Aj, det. Ja. Jag tyckte att den såg röd i hund där emellan. Ja. Det är bra faktiskt. Det är viktigt. Kolla vilken bra man ska ta röd. Se. Ta åt mig. Hej Jutti kille. Nej. Rex. Jag hoppar. Hej Jutti. Du är eget revir. Ja. Du är duktig. Mm. Det är den nog bra efter några dagar. Ja.